Ånkersta. Fan vad glad man blir bara man får igång den där jävla brasan alltså. Det blir ett helt annat liv i hjärtat. Ja. Whisky smakar så mycket bättre på en gång. Ja. Ja, det här är mys. Trött. Så går vi till garaget och pumpar upp russtödet. Hur fan satt du den här då? Va? Den viker. Den är ju för fan odruglig den jävla stol. Ja, det var ju du som pumpar den. Ja men vem fan köpte skiten då? Nu ska jag hitta en bild på mig och Lem. Kerstin, kan du fly med en burk? Är du säker på att du ska ha den här? Ja, nu ställer jag tillbaka den jag smörde förra gången. Nu vill vi se att det blir ett likon. Ja, ja kan du. Alltså, jag kan ju om jag vill, men känner jag att jag inte måste, då... Fast du kallar honom för Kerstin. Ja. Och han tog det. Det tänker jag också. Jag har ju kommit till insikt att han är en norrman. Man kan inte ställa sig jävla höga krav på. Jävla lusekåta. Ska jag tala om varför det var okej då? Att jag kallar honom för Kerstin. Hörde inte alls det. Vi hade deep talk igår kväll. Så att we feel each other. We're brothers now. Men hur kan man ligga på vind och sova med pannlampa på huvudet? Det går väl bra. Fråga Skinnamo för fan. Jordkällan nu. Då hade ju Holger, han hade byggt upp världens jävla tält. Var du med då? Vad fan, jag kan grattis Norge! Grattis Norge! Fredde, känner du Ken? Ja, Ken. Nej, Ken! Faktiska möten.